Hejsan. Jag heter Kalle. Sven. Ja, okej. Okay. Ja, nu ska jag veta, Sven, hur glad jag är att fått en jobbcoach. Jag vet inte hur man söker jobb riktigt. Jag har aldrig sökt jobb förut. Hur gör man, Sven? Jag skulle väl bli författare. Men det känns så konstigt att gå runt i massa företag och säga hej. Jag undrar om jag får börja jobba här. Jag vill skriva en bok. Det skulle de aldrig gå med på. Eller hur ska man göra liksom? Jag har liksom aldrig sökt jobb förut. Jag har skrivit 4 böcker. Fast jag har aldrig visat dem för någon. Vill du se? Ja, jag kan ta med mig den. Jag kan ta med mig dem nästa gång. Så får du se vad man kan göra kanske. Jag skulle gärna vilja bli författare. Ja, men vad kul. Då kommer jag nästa måndag. Ja. Tack. Tack Sven. Ha det bra. Hej.